Vänta, Daniel. Vänta, vänta. Mamma. Shh. Har du inte lärt dig någonting? När jag säger stanna, då stannar du. Ja. Kan inte bara sticka så där, bli skiträdd. Men bilen är ju övergiven. Varför lämnar man en bil här? Stäng av! Förlåt, jag visste inte att det var bensin i. Håller du på mig? Va? Vad tror du inte? Du kan ju det här. Ska vi klara det så måste vi vara försiktig, det vet du. Ja, jag vet. Var var du någonstans? Du sa ju att vi skulle hålla ihop. Ja, jag vet. Det ska vi också. Snyggt med nycklarna. Tänkte du köra ifrån mig eller va? Ja, det kanske jag tänkte. Jag kör bättre än vad du gör. Nej, nu tycker du är lite kaxig, flytta på dig. Jag ska köra. Kom. Ja, kommer vi hela vägen? Nej, inte riktigt. Men en bit. Bak. Kolla. Okej, okay. Okej.
tänker du på? Hej. Nej, inte speciellt. Hur många dagar kommer det ta? Nu har bilen. Jag vet inte riktigt. Vi kan inte köra närmsta vägen. Nej. Hon har inte bitit dig, du är inte skadad. Nej. Ta dem här nu. Ta dem. Hjälp mig. Älskling, du måste hjälpa mig. Hjälp mig nu. Ta den. Hjälp mig. Hjälp. Ah!